Vietnamesiska laxbiffen. Det låter ganska bättre. Ja, och det blir så här då. Jag behöver till den ingefära, vitlök, morlök, chili, rödlök finhackat, grönlök finhackat, fisksås, lime, 2 ägg, vitlök, koriander, salt, peppar och kärlek. Ja, nu börjar jag. Här är mitt i löken. Försöker hacka fint. Ja, jag tar chili. Jag försöker ta bort kärnorna. Voilà. Ska skära fint också. Som löken. Låter chili här. Det är gott. Tar vitlök. Så. Jag tog 4 vitlök här. Voilà. Lägger på sidan. Ingefära. Så tar jag mycket med ingefära. Sådär. Det doftar väldigt, väldigt gott här. Jag tar min koriander. Så. Lägger på sidan. Dags för fisk. Jag har skärat i bitar så här som ni ser fisken. Men det ska skäras mer. Jag ska göra för mig och min familj. Vi ska lite till ifall det kommer en gäst. Jag ska tänka på gäster ibland. Idag är en söndag. Det brukar komma till mig min son Lukas och sin flickvän Kira och äta lunch hos mig. Ibland de äter middag hos mig. Jag tror idag kommer bli överraskning, jag har ingen aning. Men jag ska göra ett extra mat. Så, fisken är klar. Jag ska lägga på fat. Så. Då så, nu har vi fisk. Finhackat. Jag har också grönsakerna. Vitlök, chili, ingefära. Vår lök. Sådär. Jag ska i gröna paprika, finhackat. Röd paprika, finhackat. Och
fisksås. Jag tar 2 matskedar. Sådär. Tar lite salt. Ungefär en tesked. Helt klart. Peppar. Peppar. Blanda ihop. Jag ska göra det här till en smet. Sen vi ska steka dem. Ja, jag börjar ett ägg. Voilà. Jag blandar fint så här. Min smet har vilat i kylskåpet i en kvart. Nu är det dags att göra fiskbollar. Jag ska ha lite limeskal. Det kommer att smaka mer asiatisk. Sådär. Blanda allt ihop. Så, vi har lite vatten här. Ska jobba med händerna, göra bullar här. Så. Höger, vänster, vänster, höger. Och lägger på. Kommer en gäst, knackar på dörren. Jag brukar få ibland. På söndagar. Så ja. Steker mina fiskbiffar. Jag tar en i taget. Så. Där ja. Ska jag kolla om den har fått färg. Jajamensan. Det doftar väldigt gott. Jag ska steka 3 minuter på andra sidan. Mina biffar är klara nu. Nu är jag klar med laxbiffar. Det är dags att lägga på faten, snyggt. Så. En plats till. Så. Okej. Jag har gjort lax, biffar, vietnamesisk sätt. Vi har gjort fried rice. Vi har gjort fisksås. Jag hoppas det smakar bra. Det vill jag att ni ska prova för att jag vet att det här är väldigt, väldigt gott. Tack! Stor hälsning från Kalle Drahli. Vi ses snart igen. Hej då!